Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Det är söndag den 23 april och jag mår som jag förtjänar. Lite så här. Och jag brukar vara sugen på lite läsk så här dagen efter. Men ja, jag har ingen läsk så då tänkte jag att då gör jag en övervideo och kanske får en liten återställare. Så här på Alkoholist TV i bästa sändningstid. Ja! Jag beställde, det här är ganska nysläppt vad jag förstår. Det är Migosormen från Keane Brewing. Och jag har mitt eminenta Keane Brewing-glas här som jag fick av dem för ett tag sedan. Det tyckte jag var gulligt. Så att så här kommer det se ut. Den ska i där och så vidare så. Så att ja, det huggs in här bara, tycker jag. Kommer inte ihåg vad en kostar på bolaget, har inte tittat upp det just nu, men vi gör så här bara. Först ut här. Det är en red ale och sist jag drack en red ale av Keane, den var väldigt god faktiskt, så att jag ser fram emot den här. Denna red ale har en maltig och karamellig karaktär med citrus och tropiska frukter, aromer och smaker. Ja, härligt, härligt, härligt. Vi doftar. Lite karamell, typisk red ale doft. Kan vara lite... Det är någon tropisk frukt där, men jag vet inte vilken. Skitdålig på sånt där. Ja, jag gillar färgen. Purra lite mörker, men jag gillar... Det är lite nyponfärg och jag tycker att det är, ja, jag gillar att det är så här grumligt, det är bra. Ja, här vi kör, hej! Ja, jag tycker om att den är maltig på ett lättare sätt. Ja, när det går över till det knäckiga, då tycker jag att det blir jobbigt, men det här är inte så knäckigt och det är lent. En len maltighet och det tycker jag är skönt. Och det är väl någonting karamell där också som... Men jag gillar att det mynnar ut i tropiskt eller citrusaktigt. Att det är en bra balans där, att det liksom inte blir så hackigt utan det liksom flyter på helt enkelt. Det är ju en flytande dryck så att ja, det brukar jag vara flytande. Så, ja, mm. Ja, men det är lagom beska också, ska jag säga. Lätt matighet, lagom beska, lite tryck. Vad är det fall på den här spetsen? 5,2. Helt okej, helt okej, helt okej. Jag har på lite musik och njuta av den här då. Ja, ja, ja. Ja, nej, men jag tycker faktiskt att den här har att en lomburk också. Det är ju helt friskan. Jag drömmer bort här ett slag. Det är ingen ölsensation, absolut inte. Men jag tycker att den har levererat baserat på tidigare erfarenhet av Red Ale. Att det har den röda tråden. Men också att den har en lätthet, men det är lite tryck och det är konstigt. Jag tycker den ren och skär Red Ale med lite... Lite ljusare toner. Alltså det är skönt. Jag tycker om när det blir lite mer åt tropiskt och inte, jag ser inte att det här är IPA, men jag, alltså, bara för att jag ska förstå vad jag menar, att det är åt det hållet. Det är så jag upplever det. Mm.
Ja. Ja, men kul. Jag säger att den här får, för att jag det är någon stillhet i den här. Jag tycker om det. Jag ska bara sitta och njuta. Så att jag säger en 4 av 5 rakt av. Det var bra jobbat. Bra jobbat, Keanu Ruin. Skål på gossar.